Oskar Fallenius, seger mot Malmö FF här på Tele2 Arena. Till att börja med, dina tankar just nu? Jättestor glädje. Kul att vi kunde ta ytterligare 3 poäng. Bygga vidare på vinsterna vi haft sen tidigare. Och inte minst göra en riktigt stark och stabil insats, tycker jag. Och för din egen del, sprudlande första halvlek, kommer man ändå säga. Ja, det är verkligen. Jag känner mig på tårna. Och inte minst med målet. Då, det bidrar såklart med självförtroende. Och såklart en väldigt stor förlösning för mig som har försökt att göra den här kassan nu i en del matcher. Du, andra halvlek, du hamnade ju lite ett gruff där med alla möjliga Malmö-spelare och sånt vid hörnflaggan. Det var ganska hårt ute. Hur var det liksom, stämning om plan? Nej, men såklart, det är mycket känslor. Det är ett stort möte i Allsvenskan och båda vill vinna den här matchen. Så det är inget konstigt att det uppstår något tumult på planen. Det ingår liksom. Och som sagt, det är ju en bit upp till absoluta toppen fortfarande i tabellen. Men hur mycket tänker man på liksom guldstrid här och nu för en sån här seger? Nej, man tar väl bara en match i taget. Som sagt, vi tycker vi ska ta med oss att vi fortfarande är oslagbara här på hemmaplan. Jag tycker vi visar idag hur starka vi faktiskt kan vara. Det är klart att det finns saker att bygga vidare på. Mycket att utveckla, men mycket att ta med sig från den här matchen tycker jag. Du gjorde första målet sen 16 år äldre här i Radetinac, det andra. Vad säger du om en sån 37-åring? Ja, han är väl en ganska stor inspiration kan jag tänka mig. Att han fortfarande har det i sig att han går dit och klämmer in en sån kassa idag mot Malmö. Det säger en del om honom. Och slutligen, vad är det som gör att ni är så starka här med fansen? Det är väl 30 000 djurgårdare och alla bidrar på sitt sätt. Jag kan tänka mig att det måste vara en mardröm att spela emot just oss. Framförallt när vi kan vara så aggressiva som vi var idag.